den där killen på tv. Vem då? Han som alltid drar skämt. Vem? Och fast han med sitter bredvid Batra, så är han med nästan jämt. I vad? Melodifestivalen. Mm, han var med. Hjälp och timeout. Ja då, han var med. Parlamentet. Ja, han var med där med. Då vet jag, du menar ju vad är du äter nu igen? Herr Andersson, du känns som en kär gammal vän. Man tackar. Jag har bara ett litet men. Ja, vad är det då? Men vad är det du äter nu igen? Herr Andersson. Jag träffade en kille på krogen igår. Igen? Jag tror han var känd på något sätt. Fadde? Vi åkte hem och körde hardcore. Skönt. Ångande sex som kändes helt rätt. Han låter fantastiskt. Det var han. Ska ni ses igen? Skulle inte tro det. Vad var det som hände? Jag sa någonting dumt. Vad var det du sa? Vad var det du hette nu igen? Herr Andersson. Är du säker på det, min vän? Men det här är ju för fan inte klokt. Du gör mig så upphetsad med. Men vadå? Vad var det du hette nu igen? Herr Andersson. Det är vi som är mamma och pappa till grabben. Vi tycker så synd om vår son. Vi skulle vilja ge dem alla på flappen. Som inte vet att han heter. Vad heter du pojkarna? Jag vet inte. Vad var det du hette nu igen? Ja men fastan. Har han sagt det, har han sagt det än? Herr Andersson. Vad säger du nu eller sen? Nu tar vi detta en gång för alla. Jag heter... Fan vad nu jag hette igen.